Då kör vi. Återigen varmt välkomna till den här månadens upplaga av Bild 360 Fredag. Jag heter Thomas Lindgren och jag har med mig som vanligt min vapendragare och vän Pierre Glander. Och i dagens agenda ska vi prata om... Ursäkta. Arbetsledning för... Product management i de här bitarna, ursäkta, det har kommit fel rubrik här. Och vi ska prata om de delar som inte så ofta lyfts fram i BIM 360 Bild. Vi får rätt mycket frågor på dem och vad är det för någonting och vad innebär det? Väldigt mycket av de tidigare diskussionerna och frågorna kring det här har ju rört sig om checklister och ärendehantering. Men det finns mycket annan funktionalitet i den plattformen också som vi gärna vill lyfta fram idag. Sen ska vi också ta och göra en repetition på förra månadens utskott kring Autodesk Construction Cloud, det vill säga nästa steg och generation av BIM 360. Under den månaden som gått sedan detta lanserades har vi fått in mängder av frågor från våra kunder, vad detta innebär för dem och vilka licenser och så vidare som de påverkas och så vidare då, hur detta kan tänka. Så målet med detta är att tydliggöra lite grann det som har skett och vad som händer. Och hur det kommer att påverka våra kunder och er som lyssnar. Då. Och sen som vanligt så rundar vi av med en liten frågestund. Innan ni startar på frågestund då, så ska vi se här. Så frågor kan naturligtvis ställas då i den här chattpanelen under questions. Och vi kommer besvara alla frågor. Antingen gör vi det under det här mötet. Det kan bero lite grann på vad det är för typ av frågor. Och det är inte självklart att vi uppfattar frågan med en gång. Och då återkommer vi till var och en som är med av er och följer upp detta separat. Så är det. Vi kommer också successivt att bygga upp en fråga-svarbank som vi kommer presentera på vår hemsida så småningom. Som är baserad på de frågor som ni har ställt. Då gör vi ett urval av de frågorna. Och så ser vi det som är gäller därför utav allmänt intresse. Då. Sen det här webbinariet, det spelas in och det kan ses igen genom att besöka vår hemsida. Och här har ni en videolänk till detta då, eller videobibliotek. Och i tidigare webbinarier så har vi haft en annan länk. Så det här är nytt och vi har strukturerat om detta för att få en bättre samlad bild. Så att numera så ser det ut så här om ni kommer in på vår hemsida. Så att det här ligger under symmetri.se. Sen finns det en område här som heter insikter. Och när man kommer in där nere så finns det en webbinarie och videobibliotek. Och där ligger våra tidigare inspelningar. Både på de här dragningarna men även också på andra webbinarier. Då. Så där kan ni gå in och titta och komparera. Sen vill jag passa på att flagga upp för några kommande event som vi på Symmetri drar. Och jag vill göra det innan vi drar igång med visningen. Och det är som så att under snart 17 år så har vi genomfört något som heter Nordic BIM Summit. Eventet har haft många barn, eller så att säga, kärnbarn har många namn. Och det började en gång i tiden som CAD/CU-dagarna. Och under årens lopp så har närmare 12 000 kunder medverkat på de här dagarna. Så att det är jättespännande att få återigen göra detta då. Och i år kommer detta ske den 14 och 15 april. Och då blir det som så att precis som förra året då så genomför vi denna i digital form då. Så att gå in på vår hemsida och titta under event. Där kan ni läsa mer om det. Nästa BIM 360 fredag. Den är planerad till den 23 april. Den 10.30 till 11.30. Och vi kommer att prata om nyheterna BIM 360 Autodesk Construction Cloud. Nu släpper man ju en hel del nya features och grejer den här veckan. Bland annat Autodesk Takeoff. Kommit som vi ser som kan bli ganska spännande och det finns alla anledningar att markera det datumet i kalendern då. Och med detta så vill jag lämna över till Pierre Glander som ska visa lite på godbitarna i BIM 360 Bild och Product Management. Så Pierre, scenen är din. Tack! Då ska vi se, jag börjar med att byta presentation eller presentatör. Och sedan går vi över till screen one. Så där.
Du får gärna höjta till Thomas om du ser första sidan. Det finns här. Ja, men vad bra. Ja, vad bra. Ja. Ja, jag, som sagt, jag önskar också hemskt hjärtligt välkomna allihopa och fruktansvärt trevligt att se det så många som är här idag. Det är, oj, jag ska stå på rätt ruta här så och klicka. Ni är ju flest utav er, eller flest utav, många utav er i alla fall, har sett våra ansikten tidigare som har varit på våra fina trevliga BIM-fredagar här. Har sett Thomas som är här. Och jag kör på och det kommer till vad som Thomas han pratade om, vad vi ska gå igenom idag. Liten agenda och den är faktiskt, vad ska vi säga, BIM 360 Build del 2 kan vi kalla den för. För att, vissa av dem har faktiskt sett BIM 360 Build, nu såg jag vad det förra gången eller vad var det nu. Men det var som så att då, för att bild innehåller ganska många tjänster och många funktioner i de här tjänsterna. Så att det var liksom inte möjligt att köra igenom alltihopa. Men dock väl så sa jag att det kommer en del till på den här. Och det är den som vi ska titta på idag. Och ni ser här vad vi ska fokusera på idag. Då, va? Det är då Project Management. Det är fråga, svar, inlämningar och möteshanteringen här. Och på de begreppen här så RFI, som säkert många känner igen det begreppet här, submitters och meetings då. Denna delen kan jag säga på BIM 360 Build är... det kanske är den som är den, ska vi säga, den tuffaste delen och presenterar framförallt över nätet då. Därför att jag är alltså flera personer, dock inte samtidigt, men jag kommer att växla här mellan olika browsrar och vara olika personer. För det är det handlar om, RFI och Submitters handlar just om att kommunicera på ett kontrollerat sätt mellan olika personer. Så att, men jag ska försöka vara tydlig när jag kör igenom det så att ni vet vilken rock jag har på mig vid tillfället när jag pratar. Som sagt vad, vi hade då, för då vi kan säga det del 1 då, va? Så hade vi gick igenom field management. Det var ju checklistor och ärenden och dagboken, de tre stora grejerna. Och där hade vi en riktig genomgång på det och det var då såklart vi körde även med skapar och använder och hanterar även mobilt också. Så att det är liksom en självklarhet. Vi har haft assets-modulen eller tjänsten eller vad man nu kallar det för. Som vi har haft ett separat BIM-fredag bara med assets, men vi hade en snabb genomgång också angående vad det var för någonting. Men där finns det, som sagt, det finns då inspelat så att ni har alltså då möjligheten att kunna gå på vår hemsida och titta på de där filmerna i så fall. Så att det var det vi hade har penetrerat då i del 1 så att säga i BIM 360 Build. Då går vi på del 2. Och då ska vi ta och titta på Project Management-modulen. Och jag tänkte göra som så. Gå baklänges på de här flikarna. Jag brukar alltid gå från vänster till höger. Men jag tänkte jag ska gå från höger till vänster på de här flikarna idag. Därför att jag rör till i slutet istället för i början tänkte jag. Så jag ska göra så här nu, ska vi se så vi får kanske tekniken till fungera här. Om jag gör så ska nu ni se min BIM 360, I hope. Och ta en sån här konstpaus här så att allas bilder hinner uppdateras. Nu ska vi se, nu lägger jag Project Home. Ja, det är min startsida som jag alltid går in i. Det här jag har kontroll på. Som projektledare eller som vanlig snickare eller rörläggare så är detta min hemsida så att säga. Det, här har jag vad ska jag göra idag och så vidare och så vidare. Vi ska gå ner till Project Management. Den tjänsten ska vi starta. Och här har vi då flikarna RFI som hittas och meetings då.
Och här har ju, som jag sa då, jag ska börja från höger och gå till vänster. Och mötesprotokollsbiten, det är egentligen det är inget konstigt, va? Utan detta är för att vi ska ha allt dokumenterat och samlat på ett och samma ställe. Det är det handlar om. Och skapa ett sånt här möte, då klickar man på knapp, och det är ju då byggledaren eller projektledaren som startar och skapar ett sånt här möte. Men egentligen kan vem som helst göra det och bli då organisatör för mötet. Så det behöver inte vara byggchefen eller projektchefen. Jag har några, och sen så har vi såklart då med färg och sånt som är återkommande i hela BIM 360. Vad är det för status på grejerna? Om de är sängda eller det är en uppföljning på det eller de är öppna. Och sen har jag lilla kalendern här, så jag kan ju faktiskt öppna ett, jag behöver inte skapa ett från början här. Öppna upp ett sånt här papper, för det är det handlar om, det är ett papper som ligger här. Och i detta pappret, där har vi agendan. Här har vi mötet, det skriver man in vad det handlar om. Och sedan då kalendern som jag klickade på, när vi ska ha det här mötet. Jag har möjlighet att göra Zoom-möte på detta här, alltså det är kopplat direkt till Zoom, inte Teams eller GoToWebinar, utan det som är i 360 som är kopplat direkt är då som här står då, Zoom. Så att det är ett av de här kommunikationsprogrammen som vi har. Och sedan så har vi då innehållet idag och sen kommer agendan. Och det fina med den här agendan, det är liksom, jag kan fortsätta fylla på items här, men jag behöver inte göra det nu. Det är, vi går igenom saker och ting, och sedan så har jag då om de här punkterna. Vi stänger dem efterhand, vi har gått igenom dem. Och skulle det då vara som kommer ner här till exempel då, till lite tyngre punkter, så har vi då samordningen, då vi går igenom det är kanske ett samordningsmöte på byggmötet eller någonting sådant. Och så har vi då RFI eller ärenden kopplade till de här punkterna som jag har här då. Och då går man igenom dessa en efter en. Och skulle det bli som så att någon som den frågan angår eller någonting inte kan lösa på plats eller någon person inte är där kan på grund av sjukdom eller någonting annat, så är inte frågan löst, så stänger man inte frågan, utan då är den här punkten uppe igen, alltså öppen fortfarande. Koppla lite det extra dokument med och allt sådana här hjälpmedel som jag har nytta av här. Så de här grejerna, det är, och se, jag kan flytta ordningen här också. Det är helt enkelt, här har vi kopplat allting i samma dokument. Så jag behöver inte springa och söka i pärmar och sådana saker. Utan här finns allt på en och samma sak. Och sen så självklart så har vi då den viktigaste frågan då till nästa möte. Va? Vem är det som har fickat med sig? Så bestämmer man det där också. Och här längst ut till höger. Här är då den som har lagt upp det. Den som är då alltså mötesorganisatören. Det är den som skapar mötet. Och sedan så bjuder man in personerna som ska vara med i mötet här. Och när jag har gjort det så klickar jag på mejlet och sen så går det iväg mejl till de personer som jag har bjudit in. Så att alla får inbjudan via mejl. Så det är ingenting som man gör manuellt längre idag, utan det går med automatik. Så att, och sen så har man då kontroll på vem som har varit här och inte varit här. För det är liksom, man markerar här vem som har varit på möten och sådär. Och så har man detta dokumenterat klart. Väldigt, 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 väldigt enkelt. Där står attachment här, ni, undrar man, ja, ni vet säkert vad man kan göra här, och det är liksom, här kan jag koppla fler grejer till. Till exempel jag har en samordningsmodell eller någonting sådant som jag vill ha med mig på mötet, så kopplar jag detta till detta mötesprotokollet här. Ja, nu skulle det bli som så att det inte blir closed överallt, att mötet är avslutat. Så det jag gör då, det är att då stänger jag mötet, men jag markerar det att det är alltså, vi är inte klara med mötet. Så att det blir liksom, det stängs inte och blir closed. Utan jag låser mötesprotokollet och så skapar vi en following up. Ett möte till då, till de som var sjuka eller någonting sådär. Så vi just penetrerar den frågan. Och då skapas ett nytt dokument. Och i agendan här så alla punkterna som är closed, då är de borta. Så det är bara de punkterna som är open som ligger kvar i agendan. Så vi penetrerar dem då. Och sen är det då klart sen, så stänger vi mötesprotokollet. Så enkelt fungerar det. Och så enkelt är det att ha samlat allt på ett och samma ställe. Backa tillbaka igen. Så, det var mötesbiten detta här. Då gör jag som så att, ska vi se. Där har vi PowerPointen, ja. Jättebra.
Då ska vi ta nästa steg. Och vi bläddrar fram till nästa sida och då kommer vi till Request for Information, alltså RFI. Eller fråga svar, så kan man också säga. Och då kommer vi på, nu ska jag försöka vara organisatorisk i mitt prat här nu så att det blir ordentligt så att inte ni missar vem jag är. För som ni ser här, här är det ett antal personer. Och i mitten här har vi chefen. Vi kan kalla det för byggchefen. Det är alltså till 98% alltid entreprenören. Generalentreprenör eller en totalare eller vad det är för form av entreprenör. Så är det entreprenören som är chefen. Och vi har, ska jag säga, jag ska ha min lilla röda prick här också tänkte jag. Vi har då i sättet vi arbetar, där kom den upp. Där har ni min prick. De som då arbetar med oss är då ju underentreprenörer. Och sedan så har vi som här då, där står creator där på den där. Och sedan så står här då på de andra personerna, ägaren, ingenjörerna, arkitekterna och så vidare. Det är reviewersarna. Så här har vi då en fråga som ska springa. Den kommer från någon. Creator va? Och sedan så är det som så att det alltid, jag brukar kalla för spindeln i nätet. Den där frågan ska alltid landa här först för att få svar. Eller att svaret, eller frågan går vidare till någon annan som i sin tur svarar tillbaka till byggchefen som i sin tur svarar då underentreprenören på frågan. Det är liksom turgången, det är som vi kallar för workflow på en RFI. Så tänker ni så, ja men det är ju egentligen samma sak som issues. Det är bara på issues kan jag själv ställa den till vem jag vill. Och det är precis det, det är väl egentligen detta som är skillnaden. Detta är så en hårt styrd issue, fast det kallas då för request for information. För det är ett begrepp, det är ett ord, det är någonting som finns. Jag ska ta nästa sida här. Så nu förstår ni vad jag menar med det här med rocken va? För jag ska ju vara alla de här personerna. Så att jag ska försöka vara övertydlig här. Jag ska ta en bild här och nu måste jag klicka på rätt sida. Så en bild till här. Och det får visa då att ja, jag behöver inte köra den. Stopp. I konfigurationen i BIM 360, jag som då projektadministratör för projektet. Det är där jag talar om just vem är vem utav de här punkterna. Och här talar man då om det här. Det kan vara person, visst kan det vara det, men ofta så är det roller. Och återigen, jag kommer fram med roller igen, va? Hur bra det är att arbeta med roller. För då är det många personer vi pratar om egentligen. Det går jättebra att sätta företag också. Men roller är bättre, för det kan vara många företag. Som underentreprenören, det är inte ett företag, det är många företag. Va? Men rollen är UE och då kör vi med dem som creator. Jag tror ni är med mig. Så. Vi tar upp. Det är jag. Project Management. RFI. Jag går över till denna fläcken. Nu, det är jag nu va? Jag är då. Ska jag säga. De här rollerna ska jag försöka visa här uppe. Jag är alltså då contractor. Jag är manager. Jag är byggchefen här. Och jag ska ta upp nästa flik, eller förlåt, nästa viewer. Och det är den där viewern. Nu står där CAD Quality 30 står där på den personen va. Det är underentreprenören, UN. Det är alltså subcontractorn. Och jag ska ta upp nästa webbrowser. Och här uppe så står här CAD Quality 40. Och detta här är arkitekten. Så att jag är alltså då har tre stycken olika personer. Så det gör jag som så att jag går över till UE 30. Och
I detta fallet här nu så har jag en fråga om kan vara egentligen precis vad som helst. Och jag gör detta webbaserat för det blir lite för smått att göra detta via telefonen eller paddan. Men det går såklart, det går jättebra att göra det där och kanske där jag gör det egentligen. Men jag tycker det är bättre att dessa webbsidorna öppet så att det syns tydligt på demon här. Här är det så att jag skapar en fråga-svar. Så jag klickar på skapa. Statusen automatiskt inlämnad. Rubrik blir då ska det vara bara till luftsdun på plan 2 och inga F-dun. Oj så, dun. Jag skriver rätt också. Sådär. Och sen så tilldelar jag detta till. Och sedan så, som vi är vana vid på issues, så är den listan lång. Här kan man bara välja vilket man vill. Men jag hade ju sett mig själv som manager. Och då är det mitt namn som kommer upp. Det är ingen roll här. Det skulle ju såklart kunna vara. Det skulle ha varit en roll här också, kan jag tycka. Men eftersom jag vill bara förtydliga att det är med person så går det jättebra att sätta namn också. Har jag någon engelska? Nej, jag har inte. Jag vill ha svar. Jag vill ha svar idag. Det är en jätteviktig fråga. Och sedan så kan jag ta rubriken och sen kan jag ha det som frågan också. Ska det bara, jag skriver som en kråka sen nu. Kan jag skriva rätt här? Jag skriver inte ens rätt så. Och sedan så kan jag själv komma med ett förslag, ett eget ett förslag till svar om jag vill. Jag har såklart så jag kan bifoga dokument och länka dokument om jag vill det. Jag kan skriva, om jag vet, påverkan på kostnader eller det påverkar planeringen. Så kan jag faktiskt sätta ett svar på dem. I detta fallet här så kanske jag som är, jag vet inte, det är kanske någon annan som ska göra det, kanske kostmanagern. Och allting detta handlar egentligen om att kunna göra uppföljningar på saker och ting. Prioritet på detta, disciplin, kategori och om jag har egna andra program. Som RFI-program och sådana saker så jag kan regenerera i andra ID:n som jag vill ha automatisk koppling till. Så kan jag sätta in den om jag nu har regenererat och fått upp ett ID för ett annat externt program. Och eventuellt en distributionslista. Jag fyller inte i någonting av de här men jag kan säga att prioriteten den är hög. Jag väljer disciplinen och så att det är mechanical. Och jag väljer kanske då konstruktören. Jag tycker att det kanske är dokumentationskonflikt på detta här till exempel. Och sen trycker jag på skapa. Så, och där går den iväg. Den är skapad. Och självklart då va. Jag som nu mottagare, jag får mail på detta. Så jag sitter inte här och väntar utan jag får mail att jag har fått en RFI. Detta fungerar precis likadant som issues då och checklistor som ni kommer ihåg. Där står det att den är inlämnad. Den är tilldelad till mig. Så att nu ska jag ta och byta rock så jag slänger av mig denna rocken. Så tar jag på mig min andra rock. Alltså som byggchef. Så, nu ser ni att jag är byggchef. Jag får uppdatera sidan här såklart. Alltså kommer det inte in någonting. Och där ligger den. Där ligger RFI till mig så att det jag gör, jag går in i RFI. Tittar på details, informationen. Här är som sagt vad det är mer dokumenterat och så vidare på saker och ting. Men frågan är egentligen, ska det bara vara, det är rubriken här av frågan, ska det bara vara bla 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 bla. Egentligen här så skulle jag kunna säga close and dispute, alltså svara på frågan och stänga frågan och då går svaret över direkt till UN. Men om jag nu inte vet själv. Utan jag måste fråga ingenjör. Jag måste gå till VVS:an och fråga. Eller arkitekten eller ägaren. Vem det är nu, vad är det för typ av fråga som är ställd här.
Så det jag gör, det är helt enkelt att jag tar denna och skickar denna till. Och då blir det reviewer som man kallar det för. Och där hade vi ju lagt upp en reviewer. Så att när jag klickar här på submit. Så automatiskt så får den ett nummer, ett ID-nummer. Den går till CatQuality 40. För det är det som står i konfigurationen. Så i det här flödet vi ska arbeta med. Jag kan lägga till fler reviewers, co-reviewers. Datum vi kör idag. Det är den 12:e dag, va? Jo, det är det. Och jag har ingen distributionslista. Skulle kunna haft det. Men jag trycker på submit. Så det enda jag gjorde är att jag skickar iväg denna till reviewern. Till i detta fallet då CatQuality 40. Och där sprang den iväg snabbt. Skulle man titta där uppe. Och då får den ett ID och nu är RFI:n öppen. Då hänger jag av mig rocken och så tar jag på mig nästa rock. Och då går vi ner här och klickar upp den. Och då står här CatQuality 40. Står här. Och jag får såklart uppdatera sidan här också då. Det är webbaserat så det får man göra när man inte ligger i den när man gör det. Och så kommer vi hit här och så ser vi då på reviewen här. Där ligger den öppen och här har vi det. Och den då tilldelat mig. Jag ska då öppna detta kortet. Läser frågan. Här är den detaljerade informationen. Är det mer dokumenterat med här? Nej. Har vi några bilagor här? Nej, det var inga bilagor. Och jag behöver inga bilagor heller. Aktiviteten. Här kan jag följa alla statusförändringarna eller flödet hur det här RFI:n har sprungit igenom. Så att det jag gör här det är helt enkelt att jag svarar på frågan. Skicka in officiellt svar. Så att klicka på den och sen så kommer statusen ändras automatiskt till besvarat. Så säger han yes. På plan 2. Är det endast T-Dun så det är rätt. Och så en liten smiley på det. Och så skickar jag in detta här. Bam, lägger jag den iväg. Och det som händer nu. Ni ser att frågan är besvarad. Det är att jag går över och då går den till chefen igen va, byggchefen och plingar det i min telefon igen. Om ni hör det så, alltså, det är på grund av att jag får mejlet va. Så jag hänger av mig 40 eller CatQuality 40-rocken och så tar jag på mig chefrocken igen. Så, och när vi är tillbaka här som ni ser, det är jag managern igen. Jag uppdaterar sidan såklart, här står ju open här. Så, och där kommer upp och då ser det att den är svarad. Den har kommit tillbaka till mig igen. Så jag i mitt fall går in i frågan. Tittar. Läser responsen från VVS:aren här då. Blablabla. Ja, på plan är det endast tid. Så det är rätt. Ja men vad bra. Då var det inget, då var det inget fel här då. Då kör vi på detta. Så det jag gör här då som chef. Det är att då stänger jag den här RFI:n. Och så distribuerar jag svaret till UN. Om det skulle vara så att det skulle, jag skulle tycka till lite nu utan jag vill fråga tillbaka igen till VVS:aren så kan jag alltså skicka tillbaka så att vi kan skicka här sinsemellan tills vi alla vet vad som gäller. Så jag har alltså möjlighet att skicka tillbaka den igen. Men i detta fallet här så är det OK så jag bara tar close och distribuerar. Och så säger jag okej. Så, och sedan så en, ingen distributionslista, ingenting. Men ni ser vem det är assignat till, det är så då till Quality 30, alltså UN då. Så säger jag, close RFI. Schmack, och den blir stängd. Och den har gått iväg. Och där går då ett mail såklart till UN också. Så nu hänger jag med min rock och så tar jag på mig UNs rock. Och då är vi CatQuality 30. Och jag uppdaterar såklart. Ni ser att det står fortfarande inlämnat där. Uppdaterar sidan. Och då är den stängd. Och då har jag alltså fått svaret. Jag har fått det på mail. Men jag kan själv gå in och titta här. Stängd, distribuerad, bla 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 bla. Och sen så kan jag läsa svaret här. Kalas! Så fungerar RFI. Request for information.
Så det gör jag så här. Nu tar jag ner den och jag tar ner den och jag tar ner den. Och sen är jag tillbaka här igen. Ja. Det var väldigt fint. Och så ska jag ta 10 minuter på submittals. Vad är då submittals för någonting? Jo. Inlämningar. Och då kan man säga så här att. Här kan jag då. Ni ser det i samma gubbar och gummor som är här. Så det är samma struktur. Samma företag fortfarande, höll jag på att säga. Men det är alltså byggchefen. Det är UE, underentreprenörer. Och vi har då reviewersarna. Och det är ingenjörerna, arkitekter och ägare. Och andra som kan också vara med. Det bestämmer ju då vem som ska vara vem här. Och i detta fallet här så är det. I det vi ska arbeta med så kan jag som chef då, byggchef, göra paket med dokument eller frågor i dokumenten eller bara frågor eller vad som ska göras. Paketera, de kallar för items och det kan vara beteckningar, det kan vara material, annan typ av data, det kan vara olika typer av prover och så vidare och så vidare. Så jag som manager här då, eftersom det är jag som styr flödet här. Jag gör sådana här placeholders. Sådana här paket eller items. Sen kan jag ha många items som gör ett stort paket. Istället för att skicka 100 items och göra ett paket med 100 items i. Va? Och den där personen, återigen här, va, det är 9 fall av 10 så är det. Det är generalentreprenören som är den här personen då. Och samma sak här, jag skapar de här placeholdersen som man kallar det för. Och sedan är det då UE:erna som ställer frågorna helt enkelt. Och kopplar på mer saker och lägger in andra dokument och så vidare. Och sen så svarar jag på dem som byggchef. Men om inte jag kan svara på dem så har jag reviewers till hjälp. Så att de kan svara på det. Och sen går det vidare tillbaka till mig igen så jag kan min tur svara UE. Så att ni ser att det är egentligen samma princip. Men flödet, arbetsflödet ser lite annorlunda ut. Det är nog inte skrämda när ni ser den här bilden här. Det är inte så farligt som det ser ut. Det måste gå den här turordningen. Det är liksom inget snack om det utan det är så här det vandrar. Genom, oj sen inte där, och bort hit här för att komma ner till bli ett godkänt item på detta här. Och sen har vi de olika typerna här ute. Kategorierna på företag eller grupper. Så det är så en submitter ser ut. Och jag gör som så att jag klickar på mig. Jag är alltså contractorn. Byggchefen, så jag går över till submitters. Och sedan så gör jag som så, för det är, jag har ett jobb då, innan vi drar igång jobbet här va. Så har jag faktiskt en grej som jag måste göra. Jag måste bygga upp de här placeholders först och främst. Så jag måste alltså då skapa items. Här är alltså items, paketen och sen så har vi då ID-nummerna till de här olika kategorierna till, eller sektionerna som kallar för i de här paketerna, eller itemsen. Ni ser att det står här, statusen är vad säger jag, nummerna och sen så har vi koderna här. Och paketen, i detta projekt har jag bara ett paket här. Och det är så sagt, skapar man paket och sen så stoppar man ner items här. Nu är jag lite sådär bekväm med mig, utan jag ser ju till att jobba på det som är absolut det snabbaste sättet. Och det är ju det att vi har ju import och export här, men export är inte så intressant här just nu. Men det är ju importen, så jag sitter och inte skapar dem en och en. Nej, jag gör så här, jag klickar på import och så ser vi här, download sample, precis som ni har på checklistor. Så har vi samma sak här, va? Ta ner den där, det är ett Excel-app då. Och sen är det Excel man fyller i. Och det är ju då de här, precis som en checklista, vilka kolumner måste jag fylla i och vilka kan jag öppna. Och jag kan ju öppna upp en sån så ni får se hur den ser ut. Det är inget konstigt överhuvudtaget. Ska jag öppna en Excel här så ni får se. Så här ser den ut va. Så att det är de här som är då lite gröna där, som är tvingande, då måste vi fylla i. Och sen det andra, det är, kan jag fylla i om jag vill.
Och det är ju då den här spec-sektionen, så vi får kodningen på den. Vad är det för namn på den? Titeln, så vad är det för någonting? Och sen så det andra, det är bra att ha. Ju mer jag fyller i, desto mer tydligt är det. Jag vet vad det handlar om. För det är ju då de här placeholders som jag ska veta vad vi ska arbeta med här. Och i detta fallet här så ser det faktiskt de som ska lägga golven inne i bygget här. Så jag bygger som placeholders ett paket för denna underentreprenaden helt enkelt. Och sedan så kopplar jag då vem som är vem här. Så här kommer de här rollerna in. Vem är det som vi ska springa mellan? Och sen så har jag då satt upp datum när det ska genomföras och hur lång tid man har på sig och så vidare. Allt för att minimera och fylla i de här korten, utan det är bara att köra dem. Det är det som är tanken här. Så ser det här Excelet ut som man får ner, som man fyller i dem. Jag stänger ner den igen. Så. Och så ska jag hämta den istället. Ska vi se. Vi kan få den springa och söka upp den så här. Där har vi den. Öppna. Och sen import. Så. Då får jag ett mejl när detta är klart. Ja, det var jättesnällt. Så jag stänger den. Och där rasslar telefonen, så jag tar och uppdaterar sidan. Jag är alltså managern här nu, byggchefen. Så, där har du kommit in. Så där har vi då placeholdersarna. Det är nytt nummer på detta. Det var för någon annan. Och här har vi då de som ska lägga golven här inne. Och om jag vill så kan jag mycket väl göra så här. Jag kan inte ta dem. Så jag kan filtrera här också, som ni förstår. Men jag vill göra det så här så vi ser tydligt klart vad jag gör för någonting. Detta är alltså items ändå, en av varje. Så kan jag då skapa ett paket av det här om jag vill. Och då går jag till bulk actions. Den poppar upp här nu, men jag valde flera stycken. Va? Så säger vi add to package. Ja, det var ju den som jag hade redan. Vi skapar ett nytt här. 012 golvyta. Yep. Kan vi kalla detta för någonting annat? Inför fredagens golvjobb. Great. Ja, här gäller det att vara uppfinningsrik. Så, när jag har skapat ett paket så är dessa tre kopplade till ett paket. Dessa tre itemsen här. Så att det istället för att hantera dem en och en, så hanterar vi flera items på en och samma gång. Men det är inte så roligt att göra allt ping på en och samma gång, utan jag gör som så att jag tar dem en. Ja, jag kör en så ni ser flödet här i alla fall. Men i alla fall, så här ser det ut. Och det trevliga här ute, denna här, det är ju den i slutändan som är intressant. Va? Det här ska ju stå approved med saker och ting när det ska ta ut och köra. Så jag gör som så att jag tar den översta här. Så, och sedan så skulle jag säga så här. Den där. Den tar vi och skickar iväg till Responsible Contractor, alltså UN då. Det är alltså där, det är de som ska ha tillgång till de här paketen, eller i mitt fall är nu itemen. Så jag gör som så, klickar på den, och som ni ser, den går eftersom det är redan förbestämt vem det är. Och så är det datum vi kör idag, och sedan skickar jag iväg detta. Så nu har de inte fått ett paket, utan har fått ett item. Nu har det går detta öppet för UE att kunna arbeta med. Det står required här nu. Det står alltså waiting for submission. Så att min placeholder, den är så skapad och tilldelad. Okej. Okay. Då hänger jag av mig chefsrocken och sen tar jag på mig UE-rocken. Så vi går hit och så tittar vi på inlämningar som hittar oss. Och den är uppdaterad, så jag behöver inte uppdatera den. Här är lite mindre vad jag kan göra som UE, va? Och det är på grund av att här, jag kan inte skapa sådana ID-nummer och sådana saker här. Och jag kan inte importera och exportera. Jag ska arbeta med de grejerna. Så den väntar på en inlämning här. Så det jag gör här helt enkelt. Oj, någonting gick fel. Okej, okay. Uppdatera. Så, där kom kortet upp. Jag fyller i detta kortet helt enkelt.
Och det är en översikt för det första vad det handlar om, vad som är gjort här. Information, mer detaljerad information som jag kan fylla i, saker och ting. Jag kan bifoga filer. Det kan jag faktiskt göra direkt i översikten. Jag behöver alltså inte springa hit här. Det är faktiskt relativt nytt. Och sedan såklart aktiviteten här. Så här kan man då följa som den här inlämningskortet. Hur har det sprungit igenom? Och sen har vi här då workflow här uppe, det ser ni. Och sen så är det liksom, det är bara till skicka till chefen. Så om jag tar och klickar på översikt igen och går hit här. Så har vi här bifoga filer. Vi säger att ett exempel, jag ska lägga ett skikt. Vi ska ha ett vinylgolv. Och vi ska ha en speciell färg. Eller vad ska vi ha för färg? Vad är det för typ vi ska ha? Jag gör så att jag skickar med mig det dokumentet på exempel på golv. En pdf helt enkelt. Så den åker över här. Bearbetar. Så. Och där fördes den över. Som ni såg. Och sedan så ligger detta dokumentet på granskning. För jag måste ju veta vad är det för jag ska lägga ut för någonting. Vad är det färg? Eller vad är det för typ av golv som ska ligga här och så vidare på detta här. Och sen när jag gjort det så skickar jag tillbaka detta till chefen. Tjup, och där går den iväg. Och chefen då, det är jag. Så att jag får byta rock igen. Så jag hänger av mig UR-rocken. Och sen så går jag ner och tar på mig chefsrocken igen. Så nu gör jag igen som ni ser. Jag uppdaterar sidan. Och där står fortfarande vänta på requesten. Så nu är den submitted och den är öppen. Så att det har kommit tillbaka till mig. Jag i min tur. Jag öppnar upp den. Jag behöver inte springa bort till attachment och någonting sånt. För jag har allting liggandes på första sidan. Och i mitt fall här så är det att jag öppnar upp den. Sådär. Dokumentet. Så, där kom den. Och sedan så ska vi då se. Sen ska jag då titta här. Jag kanske behöver inte skicka detta till reviewern. Utan jag kan skicka iväg den direkt till under mig. Men det kan också vara så att jag är lite osäker, va? Så det jag gör här. Det är att jag helt enkelt. Vi ser om jag kan klicka här. Vi ska ha faktiskt svart golv här tänkte jag. Jag ställer frågan helt enkelt här. Så är det tänkt att vara. Bam, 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 bam. Så. Någonting. Så att jag kan alltså rita och kläda i dokumentet. Om jag nu skulle vilja göra detta här. Så jag kan fylla i detta kortet också. Men jag kan också göra det här. Nu gjorde jag det här. Jag spar markupsen såklart. Så att det är dokumenterat. För detta är ju egentligen min fråga ju. Och jag kan ju såklart fylla i mer om jag vill det. Men detta är detta dokumentet här som jag har varit inne i nu. Som går till review. Och som ni ser här så står det då. Skicka iväg detta till reviewern. Granskaren. Eller som jag sa innan. Om jag nu vet detta redan va. Så kan jag pum, studsa tillbaka till UV direkt. Så jag behöver inte ha någon som går in och granskar detta här. Men nu vill jag det. Nu vill jag att arkitekten ska ta och titta på detta va. Så att jag klickar på Submit to Reviewer. Och automatiskt så är det arkitekten här. Quality 40 som kommer upp. Jag vill ha svar nu. Idag. Bang. Och sen ja, jag behöver inte fylla i mer. Men jag kan ställa frågan här. Är det tänkt att det ska vara punkt, punkt, punkt. Så. Och sen så trycker jag på done. Där gick den iväg, ser det här uppe och så tittar vi på status här in review. Så vi har alltså gått vidare med denna här submittern till arkitekten. Så jag hänger av mig chefsrocken och tar på mig arkitektrocken. Så jag går ner hit här. Nu är jag 40 va? Quality 40. Vi tar, klickar det första gången som de öppnar upp här nu. Så jag klickar här på inlämningar och här har vi då. Ett öppet, det är under för granskning. Det är idag som gäller så jag får skynda mig att svara. Det är ju säkert en enkel fråga. Så jag svarar på frågan så jag klickar och öppnar upp kortet. Så. Det är jag som klickar väldigt snabbt här. Eller klickar väldigt fel kanske. Nej, jag är lite snabbare. Så, nu är jag inne i kortet. Ta och
Titt, jag behöver inte springa vidare för jag har det här nere. Jag har vad det handlar om. Vi kan snabbt springa igenom här. Detaljerad data om vad saker och ting. Bifogade filer, som ni ser så är det fortfarande samma sak. Och sen samma sak här, jag har aktiviteterna. Men det är som sagt var, det är här som jag ligger och tittar. Och det jag ville säga då, det var dokumentet, va? Så jag klickar på dokumentet jag också, som arkitekt. Och enligt konstens alla regler då, va? Så ska ju markupsen ligga här. Där ligger den. Ah, okej. Okay. Ja, men det svarar vi på. Ja, det är tänkt att vara det materialet. Så, och så har vi svarat på, och nu arbetar jag med kläderiet här istället. Och det där, det är ju såklart, det skriver jag i dialogen också. Men det är ju just bara så att om vi nu kör med markupsen så kan jag ju lika bra svara här inne också. Och sen nu flyttar jag alltihopa, det var inte meningen. Nu ska vi se om jag lyckas flytta på den. Jo, vad svårt det var. Nej, jag hänger mig inte upp på den där. Jag skulle flytta ner lite, men det skiter vi inne. Okej, i alla fall. Jag har varit där inne och svarat på det. Det jag gör här som arkitekt, som jag säger här, så jag väljer ett svar. Och här har vi då svarsalternativen som finns här. Så att jag skulle mycket väl kunna säga så rejected. Så då får vi, då går frågan tillbaka igen, så får vi då diskutera vad vi ska vara, och sen kommer den tillbaka igen. Men i mitt fall här nu, va, så det var rätt, va? Så jag godkänner detta här, så det är approved. Så ja, det är tänkt att, och så vidare, va. Och sen då officiellt bifogat svarsfiler, så kan jag, om jag vill, och varför inte, bifoga detta dokumentet också, det som jag har varit inne och kläddat på och svarat på dessutom. Så uppdaterar vi den. Så, returnera till ansvarig, alltså till chefen då. Då gör vi det. Och där går den iväg då till byggchefen då. Mig i detta fallet. Och som ni ser så ändras den statens till approved här nu, så den är godkänd. Så jag hänger av med arkitektrocken. Ta på mig chefsrocken igen. Så. Nu ser ni, det är ju när jag managern igen. Jag får uppdatera, det är fortfarande en review här, så jag får uppdatera sidan. Och där står den, reviewed. Den är godkänd. Jättebra. Den som inte ser detta nu, det är ju då UN, va? Den personen har ju inte fått detta svaret än. Men jag öppnar upp kortet. Och se här har vi svarsalternativen, så jag behöver inte springa och bläddra. Och det var helt rätt, ja, jättebra. Så det är bara för mig att stänga inlämningen och disponera vägsvaret till UE. Och här pil ner, det var som jag sa, om det då inte skulle varit godkänt, så tittar jag och kommenterar förslag och sen skickar tillbaka igen till arkitekten. Och sen kan det studsa här mellan några gånger innan det blir OK, va? Men sedan när det väl är OK, då är det ett steg kvar. Ni ser flödet här uppe, det är bara en punkt kvar som är grå. Och att vi ska stänga detta och distribuera det. Så, nu ser jag vem det går till, det är till UN. Och så säger jag, detta material ska vi köra med. Ha en bra dag. Punkt. Done. Och tjung! Där stack den iväg. Och där är nu inlämningen, submitter, stängd. Och det ser vi här. Closed. Okej. Okay. Då såklart då UN. De får ett mail. Eller om de sitter i ProDeterms, så kommer det upp där, va. Och jag hänger av mig rocken. Vi måste se hur det ser ut i slutet här också. Eller hur? Så jag tar på mig UE-rocken. Så. Här står fortfarande inlämnad, så jag måste uppdatera sidan såklart. Och där är den stängd. Och här ser vi nu att det är approved. Vilket tekniskt uhäll.
Så. Ja, jag får också verkligen beklaga det som hände här. Men. Jag är i sluttampen här. Och jag ser, ja. Klockan rinner iväg också. Många har trillat ur, många kanske klickar på länken igen. Jag hoppas ni gör det. Detta var ju det sista jag skulle visa, men vi är inte klara än, för jag ska släppa in Thomas för han ska prata lite om uppföljningen från förra gången här. Så att Thomas, vi gör som så att ta du vid här och avsluta det hela. För detta Nej, var det sista jag skulle visa. Jag visade att detta är så då underentreprenören. Går över till underentreprenören. De är closed. Det är approved. De kan in, titta, läsa kortet och de ser vad resultatet är, svaret är för någonting. Och sedan så kan de utföra sitt jobb. Så att det var det jag skulle visa här. Så att Thomas, varsågod. Yes. Jag lämnar över till dig här så. Jajamän, tack så mycket. Jag ska bara säga det här. Frågorna och svaren, de har vi tyvärr tappat i den här där, men de ligger kvar i den webbdatabas som finns där, så vi kommer att återkomma till alla när det blir dags så att säga. Och med alla kommer få svar på sina frågor. Jag vet att det var några som var kvar här i det här mötet som hade ställt några frågor, och då kommer vi ta mer individuellt då. Så, då är det dags för mig att visa skärmen igen, och då gör vi så här. Och fjärr sig till när du ser min skärm. Är det snabbt? Är din skärm där? Ja, då ska vi se här. Nu bläddrar jag bort mycket här. Yes. Då ska vi göra en kort repetition på det som var Autodesk Construction Cloud, som vi i förra tillfället Jonas Kramer gick igenom med oss allihopa då. Och Autodesk Construction Cloud, det är ju då det nya namnet på BIM 360, och det är, kan man säga, också nästa generation. Och Autodesk benämner den också som Unified Platform. Och jag ska gå igenom lite grann vad det innebär då. Lite kort då. Ska vi se här. Där. Och målet för Autodesk har ju varit hela tiden, som de har kommunicerat ganska länge då, att bygga en enhetlig liksom webbplattform som skulle kunna ta och bistå i byggprocessen från start till mål då, genom design, planering, utförande och även så småningom mot förvaltning helt enkelt då. Det är ju en vision som har funnits i den här byggbranschen och med hela BIM-begreppet redan från början. Så det här är väl liksom ytterligare ett steg fram planen då. Autodesk har ju utvecklat den här bitarna kontinuerligt sedan 2002 egentligen, när de introducerade worksharing med Revit då. Och under resans gång så har de gjort olika varianter på det här då. Man har också släppt tidigare generationer då. Och den första generationen egentligen på BIM 360 som vi känner till det idag, det är det som vi idag kallar för Classic-versionen. Den plattformen som används mest just nu med till exempel lösningar som BIM 360 Docs och BIM 360 Design, det är då det som vi kallar, som Autodesk har döpt då till Autodesk BIM 360 Next Generation. Men det blir lite som en Göteborgsskämt här nu, så att Next Generation kommer att bli old generation när Autodesk Construction Cloud introduceras då. Så det blir lite grann som göteborgarna och deras fotbollsstadion. Nya Ullevi är ju den gamla arenan och Gamla Ullevi är ju den nya arenan. Ja, så är det. Det måste finnas göteborgare i Autodesk ledning. Det är bara konstaterat att någonstans finns det något sånt. Nya erbjudanden på Autodesk Construction Cloud då. Vad innebär det då? Ja, de lösningarna som vi kommer att titta på då, eller som vi har med i det paketet då, det är Autodesk Docs. Det är ju egentligen tidigare BIM 360 Docs. Dock har det skett lite förändringar där. Det är BIM 360 Collaborate och BIM 360 Collaborate Pro. Vi kommer bara lite kort berätta om dem också. En ny produkt som släpptes här precis under den här veckan som kom, det är Autodesk Takeoff. Det är en helt ny lösning för att jobba med mängning. Och den jobbar då både med
2D-mängning och 3D-mängning. Så man kan kombinera klassisk mängning som i princip nästan är ritnings- eller PDF-baserat med modern tredimensionell mängning eller BIM-mängning som vi pratar om då. Och sen har vi då den nya versionen av Autodesk Build då. Bara vi har gått igenom funktionaliteten delvis idag. Vi har visserligen varit på BIM 360 Build, men den här funktionaliteten finns ju även på den nästa då. Som sagt var, BIM 360 Collaborate, som är kanske är en av de nya namnen som dyker upp i det här lite obekanta då. Det är, kan man säga, den gamla versionen utav BIM 360 Coordinate, eller som den hette på Classic-plattformen, BIM 360 Glue. Det vill säga, det är BIM 360s 3D-samordningsverktyg webbaserade med ärendehantering som vi har tittat på tidigare då. Så det är det nya namnet för den, och i det här paketet ingår ju naturligtvis precis som tidigare BIM 360 Docs och hela grundplattformen då. Nästa version på detta, eller toppen på detta, heter BIM Collaborate Pro. Och då är det då egentligen BIM 360 Design som byter namn. Men BIM 360 Design, den får också då ett komplement. Det är att i Collaborate Pro så ingår också BIM 360 Coordinate, det vill säga gamla BIM 360 Glue. Så nu får den som sitter och samverkar i Revit-miljö och jobbar med workshopping där också möjligheten att 3D-koordinera sina modeller i realtid med det här verktyget då, och kan på det viset integrera ett väldigt bra arbetsflöde med till exempel 3D-egenkontroller och sånt. Så att det är många kunder som faktiskt har tyckt att det här har varit, det har varit så här det borde paketerats sedan tidigare, och nu har vi faktiskt fått det också, så det tycker vi är väldigt positivt. Autodesk Takeoff coming 9th of March. Ja, nu är det den 12:e, så den är 3 dagar gammal. Det finns all anledning för oss och för er att återkomma med detta. Vi ser fram emot att kunna gå på djupet på den lite längre fram och komma återkomma med lite presentationer på den då. Lite sammanfattning då på BIM Collaborate och på Collaborate Pro då. Det är ju då att Autodesk Docs och BIM Collaborate och BIM Collaborate Pro, det kan man väl säga, det är de som är de vanligast förekommande produkterna ute hos våra arkitekter och ingenjörer i projekt idag. Sen har vi våra kära vänner och kunder på entreprenadsidan som jobbar väldigt mycket BIM 360 Docs och BIM 360 Build. Men då kommer den nya förändringen där som specifikt är, har ihop med Autodesk Docs att göra då. Autodesk Docs är idag endast integrerat och levereras med de som har Autodesk AEC Collection. Det vill säga det stora paketet som innehåller bland annat Autodesk Revit då. Och då ingår det i den prenumerationen då som är för de produkterna. Så i dagsläget så kan man inte köpa Autodesk Docs som en standalone-produkt då. Det är någonting som vi som återförsäljare beklagar, men det är det beslutet Autodesk har tagit då. Och då hänvisar man till att man istället kanske då ska investera och välja BIM 360 eller BIM Collaborate som är med den 3D-modellen eller BIM 360 Build. Men det är någonting. Jag skulle också säga det samtidigt då att BIM 360-produkterna i form av BIM 360 Docs och så vidare går fortfarande att köpa, till exempel om man vill fortsätta driva på sina befintliga projekt eller utöka användandet där och så vidare då. Vi kommer in lite mer på det då. Lite grann en översikt om funktionaliteten. Autodesk Unified Platform då, som det heter då. Här är ju då, om vi tittar, den gamla BIM 360 Coordinate-plattformen, den heter då Autodesk BIM Collaborate idag, och den innehåller BIM Collaboration, Coordination och standardplattformen, delarna här inne då. BIM 360 Design då blir BIM 360 Collaborate Pro, och den har Design Collaboration och Cloud Worksharing precis som tidigare. Men den får då också då Coordination med som en del av detta då. Utöver detta då så kommer då de nya produkterna Autodesk Takeoff med Quantification, och sen så kommer den nya produkten Plan, de nya produkterna, eller nya produkten Autodesk Build, som är en sammanslagning utav Autodesk lösning PlanGrid och BIM 360 Build då, på den nya plattformen då. Lite kort då vad de är, vad som är nyheterna lite kort inom det här då. Ja, dels då på BIM Collaborate sidan då så är det ju då den här sammanslagningen. Ska jag ta med här också då.
Och på Autodesk Quantify så är den helt ny då. Men någonting som också är nytt i detta, ja, cost management också, det är att framförallt den här Construction IQ och de bitarna med rapporter och analyser även omfattar de här plattformarna nu. Så nu finns den med här i hela grundplattformen. Och det är någonting som vi tycker är ett stort steg framåt. Och det har bland annat med de dashboards och rapporter och analyser man kan göra då. Så det är också en del av de nya plattformarna. Vi har fått många frågor på vad händer med mina licenser och vad ska jag göra nu. Och vi har fått från Autodesk en summering på detta efter vi har ställt de här frågorna. Så att de har gjort det här då. Och framförallt rör många av de här BIM 360 Docs, eftersom att där känner sig folk lite förvirrade då. Och för tillfället då, vad händer med själva appen i sig själv? Det händer ingenting just nu. Den fortsätter och den finns ju där fortfarande. Och den går att köpa och den kommer inte att stängas ner eller sluta säljas under överskådlig tid. Och då kan jag ju nämna som en parallell då att vi säljer fortfarande licenser på till exempel BIM 360 Teams och Glue som då tillhör Classic-plattformen då. Som alltså den som var tidigare än den nuvarande plattformen då. Så att det är ju ganska många år efter som de här produkterna underhålls och liksom finns kvar på den plattformen då. Så att vi ser inget problem med det just nu om man nu vill stanna kvar på den här plattformen eller har ett projekt som pågår och ska pågå under en längre tid framöver. Ni som sitter med BIM 360 Design, en del av er har redan rockat ut för det här och konstaterat den att ni då blir automatiskt uppgraderade till Autodesk BIM Collaborate Pro. Och det har skett då i er licenshanterare. Dels har ni där ni loggar in för Autodesk Accounts. Där ni tilldelar era användarrättigheter till era liksom medarbetare. Men också att de har bytt namn i plattformen. Funktionaliteten är densamma. Ni har då en kombination utav BIM 360 Design och då BIM 360 Coordination. Med detta så har ni också fått licenser för de som köper nya, ska vi säga då, får också licenser för BIM 360. Så att om ni har projekt som ska pågå i BIM 360 eller ska in i projekt som kommer att startas på BIM 360-plattformen så får ni också automatiskt licenser till den tidigare versionen. Och det här gäller ungefär samma sak på BIM 360 Collaborate. Men den här uppdateringen sker inte per automatik, utan där får kunderna välja vilken väg de vill gå. Om de vill gå till BIM 360 Collaborate eller om de vill uppdatera till exempel Collaborate Pro eller Build. Så att där får de liksom fundera på det. Längst nere här så står det här Platform Access då. Vilka plattformar är det som man kan jobba med de här licenserna då? Ja, i alla fall utom just gamla BIM 360 Docs så kan man jobba med både den nya plattformen och den gamla. Man får alltså licenser och kan jobba med det oberoende. Och vi ska se lite grann på vad det innebär då. Det här handlar om BIM 360 Build och hur det byts in och så vidare där. Men det kommer vi ta individuellt med de kunder som drabbas ut i detta då. Så om Company A har Autodesk Cloud-licenser och har en Autodesk Cloud eller Construction Cloud-miljö så kan de naturligtvis köra där med. Men en stor nyhet är nu att alla licenser inom hela plattformen blir det så kallat Bring Your Own License. Tidigare var det ju som så att det var bara de som hade BIM 360 designlicenser som kunde accessa andra kunders hubbar eller plattformar eller projekt. Och alla andra var hänvisade till att dela ut licenser från sin eget projekt. Så att säga att var du arkitekt på ett bolag och fick uppdrag att driva ett BIM 360-projekt åt din kund, så var du tvungen att införskaffa licenser till alla andra som skulle medverka i det projektet, så länge det inte gällde just då BIM 360 Design, där till exempel konstruktörer och elare VVS:are kunde köra den och komma in då. Nu har man möjlighet att köra
fritt fram till sina kundeprojekt oavsett vilken del av de här man har då. BIM Collaborate, BIM Collaborate Pro, Authors Quantified, Authors Build och så vidare då. Man kan också blanda, så man kan alltså på sin nya hub som kommer sen, eller det som finns redan idag, och så kan man både starta upp BIM 360-projekt eller projekt som drivs på Autodesk Construction Cloud då. Så den nya teknologin eller den gamla teknologin stöds utav licenshantering och projekthantering och hubbarna som finns på servrarna för att fortsätta göra detta då. Man kan, som jag nämnde tidigare då, om man har en Autodesk Construction licens så går det alldeles utmärkt att accessa BIM 360-projekt då, som finns hos andra kunder numera då med det här. Men däremot kan inte BIM 360, de som har BIM 360-licenser, till exempel BIM 360 Docs då, de kan inte accessa projekt som drivs på Autodesk Construction Cloud-plattformen då. Inte ens om de är BIM 360-projekt. Och det har, ursäkta, det har att göra med den licensteknologin och de användande rättigheter och de styrningarna som finns, som är skillnaden med de olika plattformarna. Så i dagsläget går det inte att accessa från den gamla plattformen till den nya. Och inte ens om den drivs då som ett BIM 360-projekt på den nya plattformen. Så det är väl en viktig del då. Sen ska vi väl säga också det. I dagsläget så finns Autodesk Construction Cloud endast tillgänglig på den amerikanska servern. Och för er som är väldigt intresserade av att sätta igång detta och inte har några betänkligheter med det, så kan vi varmt rekommendera att man börjar titta på detta och aktiverar ett konto eller en hub på den amerikanska servern. Vill ni ha hjälp med det så är ni självklart välkomna att kontakta oss för att titta på det då. Om man inte vill driva projekt på den amerikanska servern utan vill hänvisa eller känner ett krav att vi ska vara på den europeiska servern, vi ska följa GDPR och de andra bitarna som är lagstödet som finns inom EU, så får man vänta ett tag till. Autodesk har pratat och nämnt som en möjlig tid slutet på april, det är inte så långt borta, men lite grann vis av erfarenheten tror vi från Symmetri sida att här kan dröja ytterligare en liten tid då. Men jag skulle säga att någonstans slutet på april, kanske maj ut. Vi får väl se. Vi kommer definitivt återkomma om detta. Det var vad jag hade tänkt att ta upp om detta. Och ni är som vanligt alltid välkomna att kontakta oss. Om det är någonting ni önskar. Och ni vill ta del av ytterligare eller diskutera andra saker. Så att det är väl det jag skulle ta fram då. Så med detta skulle jag vilja säga så här då, att en liten påminnelse. Nordic BIM Summit, titta gärna på det. Och jag skulle säga så här, vi fick en fråga tidigare om det kostar någonting. Kostar det något, som vi boråsare säger? Ja, det kostar 1 000 kronor per användare. Då är det ju 2 dagars event då. 1 000 kronor per användare plus moms. Och det är inte per dag, utan det är för hela eventet då. Det finns möjlighet att få mängdrabatter. På en anmälningssajten så ska man hänvisas till att betala med Swish eller kreditkort. Men är det som så att ni vill ha anmälan och betala via faktura, så är ni välkomna att kontakta någon av era säljkontakter eller mig. Så löser vi det till er naturligtvis då. Och där säger jag att där har det smygit in ett felaktigt datum på nästa BIM 360 fredag. Det är ju då den 23 april då. Så med det så skulle jag vilja tacka från mig. Pierre, har du något mer att tillägga? Nej, jag tackar så hemskt mycket för dagens aktivitet och ber om ursäkt återigen av tekniska strulet som hände här. Ja, och som jag nämnde för tidigare då, gå in på vår hemsida och så titta under insikter där. Vi kommer att lägga upp en video på detta och vi kommer att redigera den lite grann så ni slipper det här tråkiga avbrottet. Och vi kommer också skicka ut ett mejl till alla som med den här när det här är klart. Och så får vi be om ursäkt för detta också. Men med detta så vill jag och Pierre önska er en riktigt fin helg framöver. Hoppas att vädret blir lite bättre än det var igår och delvis idag. För här i Borås så fick vi en himla massa snö. Och jag hoppas alla att vi
önskar att vi får en riktigt skön vår här snart. Tack så mycket ska ni ha och hjärtligt välkomna tillbaka. Tack. Tack. Hej.